Ja, hejsan allihopa. Så här är det att jag ska visa er en ny sån här dietdrink eller bantningsdryck då som man kan göra. Och Nisse hjälper till. Då ska vi se här. Det första man ska göra då det är ju trycka på strömknappen. Hej Nisse. Nu tar vi och fyller på lite vatten i denna. Och så kör vi igång den. Så att vattnet blir varmt. Så då ses vi om en stund igen när jag har värmt vattnet. Och nu är snart vattnet färdigt här. Hej Nisse! Pussi puss! Vattnet gör den sista kokningen här nu. Så! Då tar vi det här varma vattnet. Och så fick ni en tvättsvamp rakt i nian där. Jajamän! Där ska vi hälla det. Här har vi då glaset ska vi se. Det varma vattnet kan man hälla i ett sånt här litet glas då. Ja, nu började spela där då. Och sen en tesked honung ska vi ha i detta. Och nu är min honung här snart slut, men jag ska försöka skrapa ihop. Så att jag får en tesked ungefär. Det ska bli som ungefär som honungsvatten detta då va? Ja, det var inte lätt att få upp denna honungen. Men okej, vi låtsas att där är en tesked honung i detta varma vattnet då. Rör man ju om så här då. Så då rör man om ordentligt här tills all honungen har smält. Då ska man ta och dricka det här varma honungsvattnet då. Faktiskt på fastande mage på morgonen. Och det smälter bort fettet på magen. Så dricker man detta varje morgon i en månad så blir man mycket, mycket smalare. Det funkar för mig kan jag säga, så jag hoppas att det kommer att funka för dig också. Hej så länge och tack för att ni tittade. Och tack lille Nisse för att du var med och hjälpte till. Hej då!